Erik Sotelius ifrån Arvika. Välkommen i mål. Tackar. Det är Kalle i Cypern. Lite applåder här till Erik. Jag ska se då. Tackar. Hur var det lagom? Hur var det temperatur? Jo då. Det var kallt i början, men sen kom det ett plan med varmvatten. Ja, ja, det var bra. Utan såg jag. Ja, det var fint. Ja. Du har gjort toppen i jobb. Verkligen. Du får bara få tarka av dig lite. Här kommer herrar och damer på långa rader. Lars Haklund, Kungsbaka SS. Det var länge bort än Stockholm, eller? Jag bor i Mariestad. Ja, du bor i Mariestad. Du har innan 13 liv. Det är väl det. Ja, det gör det. Hur har loppet varit? Enformigt. Ja, det är lite långt. Långt. Ja, det är 1300 meter för många. Det är nej, jag tror inte det är 1300 meter. Jag mätte på hitta igår. Jag får inte upp med inte 1200. Vi ska ta dem en tävlingsledning. Jag tror de har mätt landvägen. Ja, det kanske har gjort. Ja, men du tyckte det var en trevlig grej det här. Ja, jag var här för 2 år sedan. Ja, du ser. Och då kommer igen nästa år? Ja, det vet inte. Jag är sprinter egentligen. Är du sprinter? Allt över 100 meter är för långt. Ja, ja det är bra. Vi ger han ifrån Mariestad en riktigt stor applåd. Välkommen, välkommen åter får jag säga. Ja. Vilken gången i ordning? 16. 16, ja just det. Ja, men den 16:e gången han simmer i Daglösund. Och han kommer i nästa år. Och fru var inte med idag. Tjena, här kommer en också smart. Hur många gånger är det du har sömn? Jag vet inte. Någonstans 15-16. Ja, det är 15-16 gånger. Ja, det är ju bra ifrån det. Ja. Var det bra idag? Ja, det var det. Lagom temperatur? Ja, det var gott. Ja, det var bra. Det svalkar lite. Du ser nöjd ut. Ja då. Och nästa år kör vi vidare. Ja, det gör vi. Det är bra. Ja, det är klart. Ja, ge en applåd. Han har varit med 15-16 gånger. Har du varit med förut här? Nej. Men det blir fler gånger. Det blir absolut. Välkommen tillbaka. Tack så mycket. Tackar. Jag tar lite applåder in emellan här nu. Sen har vi ju Filipstads största kafé här på baksidan under tiden. Går det bra? Ja, det är bara i slut. Så det är bara att dricka kaffe och må gött. Tanten är gammal. Det är bra att simma vans på det här så ska vi gå simma hälften. Går det bra? Ja, då, jag vill bara sitta. Jajamän. Oj, oj, oj. Det är bra så. Härligt. Jaha, du är nöjd med tävlingen? Jajamensan, det var jättefint. Ja, det var lagom temperatur. Ja, precis lagom. Du har smörjat dig med fett. Jajamensan. Det går lättare i vatten. Ja, inga onödiga risker. Nej, det är lugnt. Ja, det är bra. Du har gjort en fin tävling. Jonas Johansson. Persberg. Jajamensan. Gick det till beräkningarna? Ja, det var mycket jobbigt. Ja, det var det, men du har gjort bra ifrån det. Tack så mycket. Ta applåder här. Jonas Johansson ifrån Persbergs. På herrar så är det 49 herrar. Och på damklassen är det 32 damer. 49 och 32. Rekord? Ja, det är det. Det är rekord. Och totalsegrare var ju han som vann förra året, Anton Törsjö ifrån Karlstad, som även blir trea i Vansbrosimningen. Det går bra det här. Ja, jag är lite trött. Hur tyckte du det här var då? Det var riktigt bra. Var det lagom temperatur? Ja, absolut. Jag har ju lite hjälp. Ja, det har du. Du flyter där. Ja, precis. Ja. Du kommer nästa år. Ja, absolut. Jag ska ta med mig fler också. Ja, gör det. Ta med dig en hel buss. Jajamän. Fint. Ta försiktigt så det går.